Ändras orsaken till tillbedjan. Tillbedjan och tjänstgöring för Allah ser till den gudomliga befallningen och den gudomliga behagligheten. Orsaken till tillbedjan är den gudomliga befallningen och dess resultat är den gudomliga behagligheten. Dess frukter och fördelar riktar sig mot det hinsides. Men så länge de inte utgör det yttersta skälet och inte avsiktligt söks, är fördelarna som riktar sig mot denna värld och frukter som uppstår av sig själva och ges inte motsägande till tillbedjan. De är snarare för att uppmuntra de svaga och få dem att luta sig mot tillbedjan. Om dessa frukter och fördelar görs till skälet för åkallan eller recitationen, eller en del av skälet, ogiltig förklarar det i någon mån tillbedjan. Det gör faktiskt den förtjänstfulla åkallan resultatlös och producerar inga resultat. Således reciterar de som inte förstår denna hemlighet till exempel Avrad Qudsiya Shah Naqshband, som ger 100 fördelar och meriter, eller Javshan al-Kabir, som ger 1000, gör några av dessa fördelar till sitt främsta syfte. Sedan får de inte fördelarna och kommer inte att få dem och förtjänar dem inte heller. För fördelarna får inte vara orsaken till åkallan och får inte vara avsiktliga och sökta. För de erhålls när de inte söks, som en nåd som följd av uppriktig åkallan. Om de avses skadar det uppriktigheten i viss utsträckning. Faktiskt upphör det att vara tillbedjan och förlorar allt värde. Men det finns en sak, vilket är att svaga människor behöver något för att uppmuntra dem att recitera förtjänstfulla åkallelser. Om de tänker på fördelarna och ivrigt reciterar dem rent för allas skull och för det hinsides, orsakar det ingen skada och är acceptabelt även. Men eftersom detta vishetens exempel inte har förståtts, tvivlar många av dem eller förnekar till och med de fördelar som berättats av de andliga polarna och rättfärdiga från förra generationerna när de inte får dem.